Jenny, hej, hör du mig? Jag hör dig. Hör ni Toppen. mig? Jajamän. Toppen. Du är i Uddevalla, va? Jajamän, På det är jag. Bohusläns museum, Sveriges Ja. yngsta länsmuseum. Ni Precis. gör allt. Ni har bland de museer som har mest besökare i alla kategorier i hela landet. Och jag undrar om inte en nyckel till det kommer att snart för oss alla bli visualiserad och begreppsmässigt utredd. Vi får se. Du är varmt välkommen i alla fall och kommer att prata alldeles strax om ett projekt som man inte längre kan se, som heter Reuse, en utställning, men betydligt mer än så, ett stort projekt. Det kommer finnas tid, precis som med de tidigare presentationerna, för frågor. Ställ dem gärna i chatten, Jenny, så plockar vi upp dem efter föredraget. Varsågod, Jenny. Så där. Så fint. Ja, hej. Jag heter Jenny Hiderstedt och jag jobbar som utställningsproducent här på Bohusläns museum. Och jag kommer då berätta om utställningsprojektet Reuse, som var en immersiv utställning med inkluderande och hybrida förmedlingstekniker. Men Reuse var också ett stort samverkansprojekt som vi drev tillsammans med avdelningen för hållbar utveckling på Uddevalla kommun, där vi tillsammans med över 40 samverkspartners arbetade med att undersöka hur vi skulle kunna göra mer hållbara utställningsrum genom innovativ teknik. Vi arbetade också med demokratiska processer och jobbade med över 200 barn och ungdomar som då ägde och drev tematiken i utställningen och de frågeställningar i den. Och detta kommer jag såklart berätta mer om. För det som jag kommer berätta för är en projektbakgrund. Så jag kommer just prata om hållbara utställningsrum och hur vi angrep den frågan genom teknik och demokratiska processer. Sen kommer jag närma mig vad är 3D-skrivning, också forskningsprocesser och för forskningsförmedling i det publika rummet. Och sen kommer jag prata just temat immersiva och hybrida utställningsrum och hur vi då jobbade fokusgruppsbaserat med pedagogiska metoder för att inkludera och engagera. Och sen kommer jag ge praktiska exempel på hur gjorde vi, reflektion kring de här vunna erfarenheterna som vi har och också reflektion kring framtidens utställningsrum och sen tid för frågor. Så Reuse då. Som sagt så arbetade vi tillsammans med avdelningen för hållbar utveckling på Uddevalla kommun för att de ville skapa en 3D-park här i Uddevalla där jag som boende kan gå och sortera mina sopor och då få en, man kan säga som en valuta på ett kort. Och genom den valutan på kortet så kanske mitt handtag på dörren går sönder. Jag går till den här 3D-parken, de skannar av den, lagar filen och 3D-printar då, skriver ut mitt dörrhandtag. Och då drar de pengar ifrån mitt kort, det vill säga cirkulärt flöde. Detta snappade vi upp och vi började diskutera hur skulle vi kunna arbeta för att samverka. Och då startade vi ett jättestort forskningsprojekt som vi drev då tillsammans med dem och de här 40 samverkanspartnerna som jag kommer gå in på alldeles strax. Men Jenny, andra delen, ja. ursäkta mig att jag Ja. avbryter dig så här. Jag undrar bara om du kan dela bara presentationsskärmen, för nu döljes... Ja. Ja, är du med? Det är någonting som händer. Vänta lite då. Ska vi se. Går det bättre? Yes. Bra. Jag går fram till där. Toppen. Tack så mycket. Och i de demokratiska processerna så arbetade vi då med pedagogiska insatser på olika sätt. Med workshops, med arbetsgrupper, projektgrupper, med de här barn och ungdomarna som då var mellan 5 och 21 år gamla. Och dessa fick då helt enkelt arbeta igenom temat och det var också de som drog upp den röda tråden som är, vad är egentligen skräp? Så det är det som man kan säga att utställningen Reuse handlade om. Vad är skräp?
När blir skräp skräp? Och diskussioner kring hur vi kan hantera skräp genom tid. Reuse var ju då 100% återvunnen, det vill säga vi skulle inte köpa någonting nytt till utställningen, utan allting skulle dels då skrivas ut med materialet skräp. För den tekniken vi använde för att skapa de här hållbara utställningsrummet var då 3D-teknik. Så det var det vi skulle utforska tillsammans med Uddevalla kommun. Och sen så var det ju då att materialet vi använde var lokalt skräp och nedbrytningsbara material. Detta gjorde också att materialet i sig styrde designen i rummet. Men vi ville också skapa ett immersivt utrymme både analogt och digitalt. Så det skulle vara taktilt, man skulle kunna ta på grejerna, man skulle kunna uppleva, känna men också bli engagerad och aktiverad av olika scenbilder. Och ett av de stora problemen, även vi som då är ett kustlandskap, var ju skräpet i våra stränder. Och det var också något som barn och ungdomar plockade upp väldigt tidigt i projektet. Så hela utställningsformen hamnade då under ytan. Så vad är då en 3D-skrivare? Vi har ju på skärmen så ser ni en 3D-skrivare och det här skriver ut en alg i spökgarn. Alltså det vill säga nät från havet som har legat i över 30 år. Och jag kommer berätta mer om det här projektet lite längre fram. Men 3D-skrivning är en additativ teknik, det vill säga du adderar massa efter en programmerad fil i datorn. Och det finns olika typer av skrivare. Det här är en hangprinter från robotföreningen, Chalmers robotförening i Göteborg. Sen finns det ju små boxar som man kan se. Man kan ju skriva allting från små saker till enorma järnbroar idag. Och det här är ju en resurseffektiv metod att producera. Skulle jag till exempel försöka att tälja ut den här dockan som jag håller framför er nu, så skulle jag ju tälja bort saker och skapa spill, alltså det vill säga skräp. Men nu när den är 3D-printad så har den följt efter exakt en skannad bild av den här dockan och då inte skapat något spill. Och det är också det vi diskuterar i utställningen. Cirkulära flöden och också vad är skräp när det kommer till produktion. Förutom att vi nu här har använt fisknät, gammalt fisknät som material, så använder vi många andra material i utställningen. Här har vi Melkers kajak som också var ett projekt som var med i utställningen. Och de har ju använt då sågspån från träindustrin som de sen blandar upp med cellulosabaserat lim för att skriva de här kajakerna. Och de skriver alltså då 3 meter upp i luften. Och det som är häftigt med de här det är också att de är custom made, alltså efter dina egna mått, men också on demand, det vill säga det är ingen massproduktion utan man tar tillvara på flödet av den här sågspånen som annars inte bara skulle ha bränts upp till att då skriva ut en kajak när den behövs. Annat material är den svarta stolen ni ser på bilden på klipporna. Det är alltså Sculpture som har gjort en stol av industriplast och det är också cirkulär flöde. Det vill säga man tar plast som annars skulle brännas och istället skapar en produkt av det. Den här stolen är en väldigt vanlig metod för just 3D-printning. Det kallas för waste mode och den är alltså i en loop. Och den gör alltså inget spill, inget skräp. Ett annan stol som vi visade upp var Malin Flens stol och det är den som är i trä. Och den är också då gjord av sågspån från träindustrin, lokal träindustri. Och hon är möbeldesigner och också hantverkare. Och hon diskuterar då i det här projektet just kring traditionella hantverket kopplat till den nya tekniken. Och att det ena inte behöver utesluta det andra. Vi skrev också ut i sand. Det här är alltså sandbank och det är från stenkross, också stenindustrin.
Och laserscreening används ju på lite annat sätt. Om man då tänker att en 3D-printare är som en limpistol där tråden man skriver med är som en långt limstift, så använder man här istället laser. Och det är att man blåser ut ett pulver, lasern skriver ut efter datafilen, suger in allt pulver som en dammsugare och blåser ut igen, och så skriver man tills den här formen då blir som man vill ha. Något annat vi skrev ut i var faktiskt matavfall, det vill säga äppleskal och bananskal. Och det är designföretaget Gringo i Stockholm som, och deras projekt Steam Materia. Och det här är ju väldigt spännande. Då är det skelettet på klänningen som är 3D-printad av det här cellulosa materialet av matavfall. Och sen är det ett skum strykt på som är av samma material. Det som händer är att klänningen försvinner framför våra ögon. Alltså tyget avdunstar, skummet avdunstar och nätet blir till jord. Och deras diskussion är just kring framtidens konsumtion. För det var också något som vi diskuterade i utställningen. Hur kommer det se ut i framtiden? Och Gringos tanke är ju att vi i framtiden kommer kunna ha en app med våra mått 3D-skannade. Och sen beställer vi den där röda kostymen som vi alltid har drömt om. Gå på festen. När vi varit på festen så tar vi av oss kostymen, slänger den i matavfallet. Och så kan man göra det cirkulärt. Men forskningsprocesserna då i det publika rummet, det vi gjorde för att, som metod och strategi för att få det här att funka och utforska just hur vi kan arbeta med hållbara utställningsrum genom den här innovativa tekniken, det var ju att varje 3D-utskriven del, det vill säga 14 delar, var egna forskningsprojekt. Och vi ville ju arbeta forskningsbaserat, var väldigt experimenterat, och då fick vi också göra flexibilitet i utställningsrummet. Att under utställningsperioden så skulle vi kunna ta upp pågående projekt och visa dem, just eftersom tekniken då utvecklades så snabbt. Det innebar väldigt mycket nätverkande eftersom det var olika expertisområden som behövdes till olika material. För det var ju faktiskt så här att skräp hade inte så många arbetat med. Det var ju en idé som många tände till på att ja, men såklart vi vill hålla på med hållbarhet, cirkulär flöde. Och här har vi plötsligt ett showroom som vi skulle då helt enkelt kunna visa upp att vi vill jobba med de här frågorna. Och det var ju också väldigt tacksamt just i nätverkandet och också sökandet i sponsorer. Sen var det ju otroligt viktigt att hålla deadlines, i alla fall för oss, för vi öppnade ju. Medan forskningen kanske var, nej men nu hann vi inte klart, så att ja, en vecka till, och vi bara, nej men nu har vi inga veckor kvar. Så att det är klart att det skapade en frustration, men också en möjlighet till att vara tydlig och också ännu viktigare med den här flexibiliteten i utställningsrummet. Och så helhetstänket, att vi hela tiden skulle tänka cirkulärt, att vi inte skulle köpa in nya saker, utan att allting skulle vara hållbart. Och det fick sätta oss ibland emot häftiga projekt som vi inte kunde ta emot, just på grund av att det gick emot konceptet. Vi ville arbeta relationsskapande, så, och detta var då mellan Bohusläns museum och forskare, men också mellan forskare, barn och ungdom, forskare och publik. Så att vi helt enkelt kunde skapa utrymme för detta. Och det gjorde vi genom arbetsgrupper och träffar, och också med föreläsningar och panelsamtal. Och vi jobbade ju som sagt med 40 samarbetspartners, så det var ju ett väldigt stort projekt och också kopplat till sponsorer. Och här arbetar vi ju då med matchmaking, alltså att olika grupper fick träffa olika personer beroende på intressen. Och också då tvär- och branschvetenskapligt, så att vi hade lite större träffar. Och vi ville ju då göra de här forskningsprocesserna publika så att de liksom pågick i rummet samtidigt och då inkluderande. Så det här var också ett sätt för oss att arbeta med hybrida och relationsskapande förmedlingstekniker. Och här ser ni våra samarbetspartners, och det var ju då allt ifrån återvinningscentraler, soptippar, till influencers, hur förändras mitt beteende på grund av hållbarhet eller det här miljötänket, och kommuner, det var universitet, det var gymnasieskolor, förskolor, men också föreningar som Ren Kust och Strandstädarna.
Och sen också olika designers. Vi jobbade då med material kopplat till teknik och stora företag och olika forskningsinstitut. Så den pedagogiska approachen, då var det ju helt enkelt så att vi jobbade ju med en fokusgrupp. Och det var ju många grupper igen eftersom det blev över 200 barn och ungdomar som var med. Och de var mellan 5 och 21 år. Och här ville vi då verka relationsskapande genom att vi gjorde workshops. Vi testade arbetsgrupper som då jobbade utifrån dels sina egna intressen men också där vi kunde utmana lite utan att styra slutresultatet. Och här var det ju också just kring det här med tvärvetenskapliga och branschöverskridande samarbeten. Där vi då med fokusgruppen arbetade mycket kopplat till forskare och samverkanspartners. Till exempel så gjorde de en taktil, de utvecklade ju flera olika taktila stationer, de här barn- och ungdomsgrupperna. Bland annat var det en där de då utformade frågor till forskare som kallas för Ringen vän. Där de då helt enkelt i diskussionsform kom fram till olika frågor som de skulle vilja ställa till experterna kring miljö, konsumtion, second hand, klimatångest. Och sen så matchade vi dem med forskare i ämnet och experter i ämnet som då fick svara på frågorna. Så kunde man ta en telefon och ringa experten, fick man höra barnen och ungdomarnas frågor och svaret ifrån forskarna. Jenny, ursäkta att jag bryter in igen. Kan du inte gå tillbaka till den förra bilden? Tack. Bara en påminnelse. Det finns ett fortfarande grått fält. Det stör inte jättemycket, men ibland så ligger det över texten. Du har din mus på den nu. Så nu är den borta. Jag ville bara påminna om det. Jag kan inte se den längre, men däremot så ligger det ett grått fält i underkanten. Jag tänker om det finns text på dina slides så kan du ju läsa allt som står så att man på det sättet har fått informationen. Ja, syns det bättre nu? Yes. Yep. Tack. Och sen så arbetar vi då med utrymme i utställningsrummet men också i museet just för inkluderande och medskapande kring engagemang och att vara med och påverka under hela utställningsperioden. Det vill säga att de skulle ha rätten att äga och delta och påverka utställningsprocessen. Och här drev de ju då frågeställningar, de gjorde urval, de reflekterade. Så att vi kunde skapa den här utforskande, utvecklande och engagerade miljön som också då var inkluderande och medskapande. Och här på bilden så ser ni när ett test av ett spel görs just för att se om det var roligt eller inte. Så vad var det då som de här barnen och ungdomarna gjorde för att driva frågeställningarna? Jo, de helt enkelt träffades, vi lekte ganska mycket, vi hade workshops, fika ännu mer. Och sen så pratade vi om vilka frågor som de tyckte var viktiga kopplat till miljö. Och då var det den stora frågan, vad är skräp? Alltså när blir saker skräp? Kan allt bli skräp? Är ingenting skräp? Eller är skräp bara saker som råkat hamna på fel plats? De ville ju också veta väldigt noga vad som har hänt. Hur har vi gjort liksom förut? Och då har vi tagit hand om vårt skräp genom tid. Så då skapade vi en tidslinje från förhistoria. Så att vi hade arkeologifokus. Och sen så gick vi till nu. Och sen så då till framtiden. Och här jobbade vi ju också mycket över och under ytan. Och ett väldigt stort nedslag då. Eftersom barnen och ungdomarna också brann för ämnet. Var havet som soptipp. Den tredje delen av utställningen som också barnen och ungdomarna, då, särskilt ungdomsgrupperna, arbetade väldigt mycket med var just relationen mellan människor och saker. Alltså vad händer med våra saker när vi inte längre behöver dem? Vem bestämmer vad som är skräp och inte? Och varför konsumerar vi så som vi gör och hur påverkar det min identitet? Och sen också, vad säger forskarna och experterna? Och bilderna som ni ser på skärmen är från en strandstädare från ren kust. Där man städar kustlandskapen. Och sen så i mitten så hade vi en film i utställningen. Där personer på äldredomshem fick ta med sig
sin favoritsak just nu i sitt skede i livet. Och här har vi då en kvinna med hennes iPad. Och sen så har vi en strumpa ifrån våra samlingar som är så lagad att ingen vet vad som är original eller inte. Och det här kopplar an till diskussionen. Vad sparar vi och varför sparar vi inte? Och vad tar vi som museum för ansvar i sparandet av objekt? Eller rättare sagt kastande av också. Så jag tänkte bara berätta den här dalhästen som ni ser på bilden och också här. Det är alltså en dalhäst jag har fått ifrån min mormor. Hon åkte genom Sverige på bröllopsresa med min morfar. Och hon älskade att bada i sjön. Så det gjorde hon på den här resan. Hon badade i flera sjöar. Det var iskallt. Hon badade naken. Dansade hela natten lång. Sen när hon kom hem så är det här en spabössa. Då sparade hon pengar i den. Och när hon fick barn då, min mammas syskon och mamma, så började de köpa något gott deras allra första lovdag, sommarlovsdag. Sen kom jag och mina kusiner och jag fick alltid köpa glass för pengarna i den här spabössan, min allra första skollovsdag. Och om mina barn hade varit här framför er idag så hade de kunnat berätta om mammas, alltså min galna mormor som badade nakna i iskall sjö. Också hur hon dansade och var lite tokig. De kan också berätta vilken glass de åt i somras för pengarna som jag sparar i spabössan. För min mormor lever inte idag. Men den här dalahästen är laddad med minnen som påminner mig om henne. Så för mig så skulle ju inte det här bli skräp. Men hur är det i framtiden? Den kommer ju givetvis någon gång bli skräp. Så jag vill att ni tar en minut och tänker just på detta. Ni får jättegärna skriva i chatten. Vad är skräp? Och äger du någonting som aldrig kan bli skräp? Ni kan ju fortsätta tänka på det och jag kommer lämna ett citat som för många av våra deltagare i barn- och ungdomsgrupperna fångade vi upp diskussioner och dokumenterade i workshopsammanhang. Och här är ett citat från Mina, 13 år. Vi är alla en del av problemet på samma sätt som vi alla kan vara en del av lösningen. Så hur jobbade vi då med flexibilitet i utställningsrummet? Och vi försökte hitta utrymme, både tidsmässigt och rumsligt, för att utforska tillsammans med fokusgrupperna. Så vi arbetade ju med Mediepoolen, med Skapande förskola, hade stora insatser där. Men sen arbetade vi också väldigt analogt och digitalt. Så barnen som håller på här med en ser ut som en grå stolpe. Där får de helt enkelt testa hur mycket väger verkligen skräpet från en mobiltelefon som är 90 kilo. Och nere så står de där framför en Nintendo-spel som då är byggt av helt återvunna material där de fick testa spelet att plocka skräp längs Bohuskusten som en designer gjorde åt utställningen. Och det var också i samverkan med barn- och ungdomstester. Vi ville ju då ge förutsättningar för inkluderande och medskapande processer så att vi försökte då skapa ett inkluderande utrymme med låga trösklar och högt i tak där alla skulle känna att oh, men jag kan vara med på mitt sätt. Och skapa då utrymmet för att innovera, uppfinna, utforska och vara öppen för nya perspektiv inför temat under hela processen. Det vill säga även under utställningsperioden där vi då skapade en storyboard där ungdomar i arbetsgruppen fick plocka upp saker som de brann för under tiden. Som Greta Thunberg kanske höll ett nytt tal eller det var en demonstration. Då kunde de plocka upp det och ladda in i den här storyboarden. Så att man som besökare kunde få ta del av vad de ansåg var viktigt just nu.
Och ett praktiskt exempel som jag vill visa där barnen var med från A till Ö är helt enkelt en lyssnarstation som ni ser. Och den dockan som är på skärmen är en av 6 föremål från våra samlingar som barn och ungdomar då gjorde urval. De valde föremål efter berättelser. Och sen gick de ut och plockade skräp. För det har vi gjort mycket kan jag säga. Varit ut och plockat skräp och sorterat som vi sen tvättat. Detta gjorde då att vi kunde göra filamenttråd som våran skrivare skriver ut i. Och här på bilden så är det en docka som skrivs ut. Och det som hände då var att man kunde i utställningen se föremålen, originalföremålen. Men man kunde också känna och ta på de 3D-printade föremålen. Och man kunde lyssna till föremålets egna berättelse. Och det här är ju föremål som vi museer har helt enkelt sparat. Och det var en stor diskussion just kring det här med vems historia berättas genom våra föremål. Vad väljer vi att spara och inte? Ett annat projekt som ungdomar och barn var med i hela vägen var kring spökgarnet och hur de blev 3D-printade alger. Och det här var ju helt enkelt en spökgarn är ju ett fiskenät här i plast som har dumpats, kastat eller hamnat i havet på anledning. Och den fiskar och drar ner sig djur till botten och när de har förmultnat och dör så reser sig det igen och så svävar det runt och fångar nya. Så det är därför det kallas för spökgarn. Detta boxerades upp och tack vare Sotenäs kommun och marincentralen där så tog de upp nätet, de rensade och tvättade och klippte bitar som vi då kunde använda för att göra granulat. Och det är alltså små bitar av plasten som man sen kan göra filamenttråd av som man skriver av. Och när vi tog det här som ett forskningsprojekt så sa forskarna till oss att det här kommer vi inte hinna, det kommer inte gå. För att det här är alltså plast som har legat 30 år i havet och det skapar ju friktion och gör materialet svagt. Så vi vet inte hur vi ska lösa det här. Men tack vare då Chalmers robotförening i Göteborg så lyckades de att fästa materialet och skriva ut de här algerna. Så i utställningen som ni kan se på bilden längst ner till höger så ser man helt enkelt algerna med spökgarnet. Och det här spökgarnet är då från ett vrak som heter Tethys som sjönk utanför Bohuslän på 80-talet. Och det här var ju också ett väldigt viktigt diskussionsunderlag för barn och ungdomarna. Vad kan vi göra med plasten som hamnar i vattnet? Hur kan vi hitta sätt att i framtiden använda det som en resurs? Så att det inte ligger kvar i havet. Väggen som aldrig kom. Det här var ju då, vi blev lovade en vägg som skulle vara den största i Europa för tillfället. Av lokal plast. Skrivaren gick sönder på vägen och kunde inte skriva ut den i Göteborg. Vilket gjorde att vi plötsligt stod framför att men vi kan skriva ut den i Nederländerna. Och vi bara, wow, men då kanske vi får den ändå, hur ska vi göra? Men till slut så fick jag helt enkelt säga nej, det går inte. För vi kan inte säkerställa att den kommer miljömässigt och vi vet inte om materialet faktiskt används som vi skickar dit. Och vad kostar det egentligen resursmässigt och för miljön att vi skickar plast fram och tillbaka? Utan då fick man liksom börja diskutera museet och utställningens koncept kontra den häftigaste väggen i Europa. Och så var det. Det var mycket utmaningar när det kom just till de här 3D-printade delarna. För vi visste aldrig riktigt vad vi skulle få. Men det fick vi på något sätt vila i. För då, hur arbetade vi då för att försöka skapa det här immersiva och engagerade utställningsrummet med innovativ teknik och hybrida förmedlingstekniker. Vi skapade scenografiska upplevelser. Vi använde ljus, ljud, föremål och projektioner för att man skulle känna att man var där. Som förstärkare. Vi använde oss av taktila och interaktiva delar som både var analog och digitala. Det vill säga man skulle kunna slussas från det här att faktiskt få vara aktiv där och ta. Och även vara digital och också skapa diskussioner kring framtiden och reflektioner i en själv som besökare.
Vi arbetar ju då bara cirkulärt och var väldigt engagerade i det. Så att vi skapade möjlighet till resurser, vi diskuterade miljö och också social hållbarhet genom hela projektet. Och i detaljerna då tillsammans med Uddevalla kommun. Och sen arbetade vi då hela tiden forskningsnära med samverkan. Just det här med branschöverskridande och tvärvetenskapligt, så att vi experimentellt kunde hålla trösklarna nere låga men också ha högt i tak. Och det som är viktigast att tänka på som vi känner, det är just det här att vi måste våga ta ansvaret. Vi måste våga att engagera och inkludera och vara öppen yta för förändring. Att man inte ska vara rädd för att utforska och experimentera. Går det fel så går det fel. Men vi lär oss ju alltid av det också. Vi måste vara flexibla, vi ska ha tålamod och vi behöver vila i processerna. Vi behöver ha ögonen på målet, men detaljerna närvarande, utan att försöka ta kontroll över slutresultatet. Vi kanske tänker att men så här vill vi ha det. Men genom inkluderande processer så kan man ju hamna någon helt annanstans. Forma nya metoder efter det som redan finns. Vi är ju jättemånga. Vi kan ju verkligen ta lärdom av varandra. Våga fråga, mötas, nätverka för att just skapa ett mer hållbart demokratiskt utställningsrum där vi kan länka in tillsammans och berika våra gemensamma erfarenheter. Och också låta framtidens utställningsrum vara ett utrymme för forskning och viktiga frågor kring idag. Frågor som kan då spegla dåtid, nutid och framtid. Och tipset som vi lever med, det är att absolut, vill du ha ny teknik så låt ändå tematiken vara den bärande grunden. Tekniken kan ju förstärka storytellingen, men det ska inte komma som första att nu ska vi bara skaffa tekniken för teknikens skull, utan den ska också förstärka det vi vill förmedla. Så jag vill avsluta med Joa, 6 år, som då sa: kom igen, låt oss fixa framtiden tillsammans. Och där tänkte jag lämna över med frågor. Strålande, Jenny, tusen tack. Fantastisk presentation och fantastiskt projekt. Särskilt stort tack för att du är så bjussig i likhet med tidigare presentatörer med dina erfarenheter. Vi har inte jättemycket tid, men lite. Och jag ska fiska upp till en början i alla fall en fråga som vi har fått tidigare som rör, den är från dig, Frida. Du kanske vill ställa den själv. Om du unmutar dig så får du jättegärna göra det. Ja, jag nu ska jag bara gå och se vad det var jag skrev egentligen. Jo, jag hittade inte min fråga. Men jag tror att det handlade om det här, va? Att ni har arbetat på det här sättet nu i och med den här utställningen då. Och det här den här arbetsprocessen, kommer ni att liksom implementera den i verksamheten och använda den, fortsätta använda den? Det var min fråga. Precis, och det gör vi. Vi håller ju nu på att skriva en rapport, jag och en pedagog här på museet, just kring hur vi arbetade. Men sen har vi då skapat ett pedagogiskt koncept i samverkan på museet som heter Reality Check, där vi ska kunna fånga upp aktuella samhällsfrågor och engagera publiken direkt, men också då både analogt och digitalt. Och det är flera verksamheter på museet som jobbar med det. Och sen har vi också skapat en tvärgrupp som heter Digital innovationsgruppen. Så vi försöker, och vi projektet avslutades ju nu i våras, mars. Så att vi håller ju på med också utvärdering och se hur vi har jobbat med barn och ungdomar och hur vi då kan fortsätta också med hållbarheten. Det blir jättespännande att ta del av det sen. Ja, absolut. Kommer vi få göra det på något sätt, Jenny? Ja, vi kommer ju försöka dela rapporten på alla kanaler vi kan. Absolut, så vi kan ju också länka in den i Facebookgruppen. Snyggt, tack. Det var, tror jag, svaret på en ny fråga som har kommit, men inte svar på en annan fråga som rör, du har varit inne på det i och för sig i din presentation, men om du vill säga något mer om det, hur gick själva samarbetet mellan barnen och deras frågor i mötet med experterna och deras svar? Om du kan säga någonting om det.
Ja, nu hade ju vi en fantastisk yta just med att ha experter och forskare som arbetade väldigt pedagogiskt också. Så vi kunde ju mötas där och ibland så var det ju, behövde vi fika lite mer än prata och så fick vi kanske träffas en gång till och sådär. Så vi fick verkligen låta processen ta tid. Men det, och sen fick man ju vara med på förtydliga eller tolka om och sådär. För att mycket testa och prova helt enkelt eftersom vi inte hade gjort det här tidigare heller. Tusen tack. Jag tror vi behöver bryta där. Vi skickar en present till dig också senare under dagen, Jenny. Tack så hemskt mycket.